God morgon på er. Hör ni någonting som typ blåser i bakgrunden så är det min dator som håller på och jobbar för att den är helt konstig. Så att ja, men god morgon. Idag är lördag den 30 december. Klockan är 10:10 och jag har varit vaken ett tag och redigerat gårdagens vlogg. Men nu så ska jag och Linus gå och äta frukost och ha en sån där mysfrukost som vi hade igår. Så vi ska fixa i ordning det. Och sen får vi se vad vi ska göra idag, för att jag tror att vi ska åka till Hallsta. Och alltså man känner sig så fräsch i fransarna. Alltså nu har jag ju sovit med dem i en dag. Och jag var tvungen att kolla i, alltså på telefonen, i kameran. Direkt när jag vaknade, för jag var så rädd att de liksom skulle ha lossnat. Eller att de skulle ha böjts ner eller liksom så här, bara för att jag sovit på dem. Och så alltså man känner sig så fräsch och så här sminkad redan nu på morgonen. Och ja. Det är bara positiva saker med de här nu. Och tur är att jag inte fått någon allergisk reaktion än i alla fall. Tror inte att jag kommer få det. Jag och Linus har fortfarande inte orkat tagit tag i dagen, fast att klockan är 13:30 nu. Linus ligger fortfarande och spelar. Jag redigerar gårdagens vlogg, så den är klar. Sen har jag kollat på Cammy. Det är det jag har gjort. Men jag tänkte att jag ska försöka tvätta av ansiktet lite. Eller liksom dra så här en pad med någonting bra för ansiktet. För att jag är ganska flottig och ja. Och mitt hår är ju kaos. Alltså jag skulle egentligen behöva duscha idag. Men jag vill duscha imorgon istället, eftersom att då har det gått 48 timmar sedan jag satt på mig fransarna. Och jag vill inte offra någonting. Klockan är 2:40 nu och jag ska sätta mig och sminka mig. Och jag frågade Linus bara liksom om jag skulle sminka mig för att vi ska träffa en kompis idag. För att jag har ju liksom lösfransar. Och då sa han att jag skulle inte behöva det bara för att jag hade lösfransar. Men vad händer med liksom foundation och ögonbryn och sånt. Så att jag ska prova att bara sminka mig med ögonbryn nu. Så får vi se om det kommer funka, om det blir snyggt. Jag tyckte det blev ganska bra att bara ha ögonbrynen. Det är så att jag kommer ha så här nu idag. Och det som hände när jag målade ögonbrynen, det vill ni inte veta. Ser ni den där? Det är min frans. Den lossnade. Jävla skit. I fan. Jag får se på dig du. Ja, nu är jag helt fucked up. Ja, det saknas jag hade ögonbrynen. Ja. Det är ögonfransarna. Mm. Men nu ska vi fika lite. Och så måste vi typ packa färdigt och sen så ska vi typ åka till Hallsta. Nu så ska vi åka till Hallsta. Hur mycket är klockan? Kanske provar jag knappt från sidan. 24. Går du dran? Yes. Det är zoomar i stället. Ja. Ja, du har alltid vridit på den istället. Ser ni det här huset?
huset. Det är inte jättemycket tänt nu, men det brukar vara jättemycket. Det är typ hälften. Ja. Jag tänder väl kanske allting imorgon igen. Så jag tänkte, ni har ju redan sett det en gång, men det här är ju en bättre kamera, så att... Ja. Har det så blinkar? Ingen aning. Det är hans lampa som är trasig. Ja. Klockan är 6 nu, vi kom ju hem för ett tag sedan, och... Nu så ska vi åka och skjutsa en kompis till Sala, tänkte jag säga, Sura, som bara ligger någon minut från Hallsta. Så det ska vi göra nu, och sen ska vi vara med en annan kompis i Hallsta. Jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här videon nu. Och om ni undrar vad jag gjort på hakan, så klämde jag nyss en finne här. Men klockan är typ 1:30 kanske. Och jag tvättade av mig ögonbrynen. Så nu så ska vi bara gå och sova. Vi borstar tänderna och sen ska vi gå och sova. Och vi har bara åkt i bilen. Typ. Hela dagen. Ja. Hela kvällen. Jag har bara varit i bilen hela kvällen. Så. Mm. Så nu ska vi gå och sova, för imorgon ska jag jobba. Och idag, eller nu, alltså idag ska jag jobba, för att det är nyårsafton idag. Så ja. Men hoppas att du tyckte om den här videon, så syns vi igen imorgon. Ha det så jättebra. Hejdå. Hejdå.